I Finland har det rent traditionellt varit vanligt att äga sin bostad. Men det finns andra boendeformer. Du kan också köpa besittningsrätt till en bostad, till en fastighet. Och då kommer du att betala en mycket lägre överlåtelseskatt. En bostadsaktie är ett exempel på det här. Då betyder det att du köper en andel i ett bostadsaktiebolag. Det är bolaget som äger fastigheten och sköter om den, men du har besittningsrätt till den, du kan bo i den, du kan också hyra ut den. Om du söker bostad i Vasa och vill köpa den och äga den, så kommer du förstås att märka att priserna varierar storligen. Det beror på bostadens storlek, läge och kvalitet. Bostadsrätt kan vara att föredra om man inte vill dra på sig ett stort lån och man är eventuellt osäker på om man kommer att bo på samma ort under många, många års tid. Det här är en bostadsrätt på 73,5 kvadratmeter och priset är 20 015 euro. I uppgifterna om bostaden så kommer det att framgå att det här är bostadsrätt, det är alltså inte ägande. Och så finns det utgifter som ingår. Bostadsrättsavgiften och det som kallas på finska käyttövastike, bostadsvederlag som ska betalas varje månad. Om du däremot vill köpa så finns här ett objekt som är 83 kvadratmeter stort och kostar 189 000 euro. Och det här är då en trerum- och köklägenhet. Här framgår det också att det är ägande som gäller. Försäljningspriset samt bostadsvederlaget som betalas varje månad. För att få tillgång till den här bostaden behöver du pengarna och vanligen är det så att du då behöver ett lån från en bank eller från någon annan för att kunna köpa fastigheten. Vilket jag återkommer till i avsnittet gäldenär och borgenär.